Ja, man kan säga att vi har ju haft några år där det gått lite sämre. Tittar man tillbaks från starten 2002 så har vi haft en ganska bra resa inte fram till 2011. Sen så har det väl stoppat upp lite. Tittar man hur det ser ut eller har sett ut på slutet av året så är det ändå så att i Sverige har det ändå börjat ordna upp sig lite och jag tycker ändå att Norge går bra där vi har tillväxt. Sorgebarnet är i Tyskland där det tyvärr går alldeles för dåligt. Men vi har också förändrat vår strategi, så nu har vi rätt pris istället för lägst pris och det har vi implementerat då på alla marknader här under hösten, vintern. Och jag tycker nog att det ändå har fallit väl ut. Så att det är precis som du säger, det har varit ett litet spretigt år där vi har haft några saker som inte varit bra men några saker som ändå är åtgärdat. Så att det känns ju ändå positivt inför det som kommer. Till att börja med så är det väldigt viktigt internt att man känner självförtroende när man är ute och säljer. Och med strategin rätt pris så tycker jag vi ligger mycket bättre till. Det innebär ju att naturligtvis att stora kunder får ett lågt pris. Men de kunder som köper lite mindre eller som kräver väldigt mycket flexibilitet, de får betala lite mera. Och det här är nödvändigt för att vi ska kunna få en tillfredsställande lönsamhet. De flesta kunder förstår att vi ändå måste tjäna pengar och det är ju inga jättesummor som vi önskar utan 5% över en konjunkturcykel är ju rimligt i den bransch vi är i. Så att det bör vi kunna få ut. Och med det självförtroende som vi då har i ryggen när vi går ut så upplever jag ändå att de flesta kunderna har tagit emot det bra. Men sen är det ju så att några har inte tyvärr varit beredda att betala för den flexibilitet och den kompetens vi tillhandahåller. Och då har vi i några fall avslutat samarbetet med de kunderna. Ja, alltså Tyskland är en väldigt bra marknad för bemanningsbranschen. De har en ekonomi som är stor och den är stabil. Och det finns en stark industri i Tyskland. Så att det ska gå att göra, det går att göra bra bemanningsaffär där. Sen har vi inte lyckats. En orsak var ju att vi fick ett stort avhopp i början på året. Där det var ett antal personer som gick över till konkurrenter och tog med sig många konsulter. Och alla de var från det här bolaget som vi köpte. Då hamnar man ju lite sådär i att man snabbt måste fylla igen de där hålen och jobba vidare. Och ibland blir det bra, ibland så blir det ändå inte rätt. Då måste man kanske börja om igen. Så vi har ju haft, det är mer interna problem än att det har varit något fel på marknaden. Så att det vi måste göra nu är att vi måste se till att hålla stenhård koll på dem så att de är ute och säljer hos kunderna och att det inte är en massa onödiga kostnader så att vi kan få tillväxt. Vi är på en sån kostnadsnivå nu att det är svårt att spara mer pengar utan vi måste få upp omsättningen. Ja, man kan säga att i Sverige så känns det ju med, om man tittar lite övergripande, dollarn är dyr och oljan är billig och det brukar gynna svensk exportindustri och det är bra för oss. Sen generellt sett så har Sverige har en bra ekonomi och det är stabilt. Så att jag upplever nog ändå att de signaler man får är att det kan nog bli ett helt okej 2015 och då ska vi vara med och ta del av det. Så att jag tror att Sverige kan nog bli bra. Norge, ja, oljepriset är ett orosmoment eftersom det är en hel del industriservice i västlandet Norge som är beroende av oljepriset. Men om det stabiliserar sig och det sker en normalisering, kanske på en ny nivå såklart när det gäller oljepriset, så kommer man ändå behöva den typen av tjänster vi tillhandahåller. Så att det tror jag kan komma i slutet på året. Men å andra sidan, tittar man hur det ser ut i östra Norge så går ekonomin bra. Och för vår egen del så har vi en ganska bra kundspridning till skillnad från ett år sedan. Så jag tror ändå att vi kan nog få ett helt okej Norge också då. Men visst, man får vara lite uppmärksam på det här med oljepriset. Finland är en ganska liten verksamhet, men det är åtminstone närmast noll. Men det ska väl kunna gå ihop sig i år tycker jag. Tyskland är då min största huvudvärk. Och ja, vi måste ju helt enkelt se till att göra det bättre. Det har inte varit tillräckligt bra och det är jätteviktigt att vi får ordning på det nu.